mehr sich man auch gut erinnern kann. Nu kommer under han var anbåde som ligger här. Istället för att försöka komma in här. Och ner. Och så fortsätter man. Om inte fastnar och inte kommer in med armarna. Eller känner att han är för stark. Så han vill dela bålen. Kom in med axeln. Bra. Det är jävligt jobbigt. Något som inte längre. Så då är det nästan omöjligt. Ja, verkligen. Nej, det känner jag hela tiden. Det är väl vi som är lite kortare. Alltså. Ja, det är ett helvete. Så man, för då, fast man har spelat inte roll om man ska, men det kommer inte in. Nej. Fusk.